Vi har ju tittat lite grann på hur gränssnittet i Flash ser ut och jag tänkte vi skulle ta och fortsätta lite grann på den linjen och titta på lite mer saker vad det gäller gränssnittet och på det sättet bli lite mer varma i kläderna för att hantera det här programmet. Vi tar och börjar med att skapa en ny ActionScript 3-fil. Framför oss ser vi scenen som bekant och om vi tar och zoomar ut lite grann här så är den vita ytan är vår scen. Det är det som finns på scenen som kommer att synas i filmen som vi sedan producerar. Den gråa ytan här som ligger utanför scenen är våran pasteboard. Saker som existerar på pasteboarden kommer inte att synas i filmen, men de kommer ändå vara med i vårt projekt så att säga. Om jag ritar någonting utanför pasteboarden så kommer det inte att synas i filmen. Däremot så kan jag efteråt ta och dra in saken och på det sättet så syns den då i filmen som då produceras efteråt. Pasteboarden är bra till jättemånga saker. Pasteboarden kan vara som det här arket som ligger utanför den yta man jobbar med. Från pasteboarden kan man ha komponenter och dra in och dra ut när de inte längre behövs. Om man håller på att rita någonting eller vill spara en färg exempelvis så kan man då ta och kopiera en grej och lägga ut den på pasteboarden så att man kommer ihåg färgen. Det finns andra sätt att hantera färger som vi kommer att titta på lite senare också, men pasteboarden är väldigt bra till sådana saker. Om jag har markerat någonting här så är pasteboarden dessutom bra till en annan sak och det är att deselekta saker och ting. Nu är ju någonting markerat och för att vara säker på att jag avmarkerar det här så kan jag då klicka på pasteboarden. När någonting är markerat så är det väldigt lätt att man gör något fel, att man kanske ritar någonstans där man inte borde eller ännu vanligare att man flyttar någonting dit man inte hade tänkt att flytta den. Då är pasteboarden ett bra ställe att klicka på för då deselektar man saker och ting. Man kan avvälja select none om man pratar engelska. Man kan avvälja saker eller deselekta saker på några olika sätt. Om vi tar och markerar några olika grejer, vi tar och markerar ett stycke här. Så kan jag avselekta detta genom att klicka på pasteboarden, som vi sa. Tar och markerar något nytt igen. Ett annat sätt att avmarkera på är att på tangentbordet trycka Shift-Kommando-A. På en Windows-dator så blir det Shift-Kontroll-A. Vi kommer genom kursen att använda oss av jättemycket kortkommandon. Jag kan definitivt säga som så att Adobe Flash är ett av de tillfällena där du verkligen vill lära dig kortkommandon. Annars kommer du hålla på i evigheter med första inlämningen. Så kortkommandon i Flash, det är definitivt värt att lära sig. Du kommer att behöva kunna i storleksordningen 12-15 stycken kortkommando, men när du väl har satt de här 12-15 kortkommandorna då kommer du få ett arbetsflöde som är mycket behagligare. I Flash så har vi precis som i alla andra program en meny längst upp i raden här. File-menyn, om vi börjar titta på den, innehåller de sakerna du kan förvänta dig att en filmeny innehåller. Öppna och stäng och spara och sådana här grejer. Här finns även importera och exportera funktioner. De kommer vi att kika på senare. Här finns även saker som har med publicering att göra, det vill säga att man genererar sin film. Vi har ju tittat på det här. Om vi tar och trycker publish på det vi har nu så genereras en sån här SWIFT-fil och för att kunna titta på den så vill vi kanske säga Publish Preview, vilket ger oss en webbläsarfönster med hur det där ser ut. Vi stänger och hoppar tillbaka till vårt program igen. Det finns massvis med olika sätt man kan generera de här SWIFT-filerna på för att kunna se vad det är för någonting som blir resultat så att säga.
Det var filemenyn det. Edit, vanliga edit-funktioner som man kan tänka sig att borde finnas där. Under View så har vi en hel del saker som vi kommer att använda en hel del. Vi ska gå igenom View-menyn lite bättre sen, men vi kan väl säga än så länge i alla fall att Zoom och Rulers och Guides ska vi kika på. Insert-menyn gör att du kan lägga till saker och ting. Du kan lägga till nya scener och så vidare. Mer om det sen också. Modify-menyn använder man en hel del. Med Modify-menyn så kan du då ändra på saker och ting. Om du har ritat saker så kan du gruppera ihop dem. Du kan bryta isär dem. Har du bitmap-bilder så är det här som du kan få vektorelement av det och så vidare. Vi har ett menyalternativ för textbearbetning som har blivit lite bättre med senare år av Flash. Under Commands så är det inte så hemskt mycket faktiskt som vi kommer att använda oss av. Den kan vi studsa över. Control är en bra menyflik. Där kan vi då se till att testa saker. Vi kan testa hela filmer och vi kan testa scener. Det gör att vi får upp den här flashspelaren och som vi ser här, test scene har ett kortkommando och det kortkommandot vill vi antagligen lägga på minnet. Vi har även en test movie som har ett kortkommando. På en Mac-dator så är det runa enter eller äpple enter som är det där kortkommandot eller command enter som ger oss den här rutan. Och som vi såg så finns det även ett kortkommando för det där, nämligen runa enter. Så jag trycker på det på tangentbordet och får samma sak visad för mig. Att trycka på command enter eller control enter på Windows-dator är antagligen det snabbaste sättet att kunna provköra en film på. Och vi vill ju inte trycka på den där röda där för att stänga filmen, utan vi vill ju trycka på Ctrl W eller kommando W på en Mac-dator för att stänga det där fönstret. Debug-menyn kommer vi inte att använda i början på kursen. Vi kommer antagligen att använda den lite grann när vi håller på med ActionScript, men för nu så behöver vi inte tänka på den. Den här menyn å andra sidan kommer vi att använda en hel del. Window-menyn är den som innehåller alla paneler som finns. Det är via den här window-menyn som vi kan visa och dölja olika paneler. Men vi kommer att kika mer på panelerna senare. Under hjälpen så har du en massiv hjälp inbyggd i Adobe Flash. Du kan söka på vad som helst och de andra är för det mesta länkar till webbsidor med hjälptext på. Hjälpen är en av de första grejerna som man behöver lära sig i ett program, tycker jag. I Adobe Flash har man byggt in hjälpen på ett riktigt snyggt sätt, tycker jag. En extremt vanligt förekommande grej man gör är att man vill zooma i sitt Flash-dokument. Just nu ser det ut så här, men om jag vill rita någonting så kanske jag vill zooma ut lite grann. I Flash finns massvis med olika sätt jag kan zooma på. Vi kan till exempel välja verktyget Magnification eller Zoom Tool, vilket ger oss två knappar här, plus och minus. Här kan jag då klicka för att zooma in eller välja minus och klicka för att zooma ut. Det där var ett sätt jag kunde använda för att zooma. Ett annat sätt jag kan använda för att zooma är att jag använder den här. Här kan jag då välja 100% zoomnivå eller så kan jag välja något annat, säg 400% zoomnivå. Jag kan säga show all som visar upp en zoomnivå som ger mig alla detaljer jag har ritat. Så har jag ritat massvis med saker som ligger långt utanför scenen, som ligger långt bort i stan på pasteboarden, så kan jag då visa alla där. Den använder jag extremt sällan. Show frame använder jag hela tiden. Show frame visar mig mitt arbetsfönster. Den visar mig min scen perfekt inzoomad så att jag kan arbeta med den.
Vi har även Fit in Window som kommer då att på ett ännu bättre sätt få plats med sakerna. Mer sätt jag kan zooma på är att via View-menyn välja Magnification. Och här har jag då en del olika val. Jag vill redan nu slå ett val eller slå ett slag för kortkommandona här. Show frame är kommando 2 eller på en Windows-dator kontroll 2 och show all är kommando 3. Om vi testar och trycker på de här knapparna så kan jag då zooma in till 100% genom kommando 1, kommando 2 och kommando 3. Så kommando 1, 2 och 3 är de som vi använder hela tiden för att zooma. Så om ni ska välja, om ni ska komma ihåg en av dem så skulle det nog bli kommando 2 eller kontroll 2. Det är den som zoomar in hela scenen åt dig. De här zoom-grejerna, de kommer ni använda väldigt, väldigt mycket. Och ni har inte lust att gå upp och trycka på toolbars och grejer för att kunna zooma in i en bild. Väl inne på toolbars så kan vi för övrigt nämna det att om du vill verkligen zooma in det här hörnet så funkar det naturligtvis att klicka, hålla och dra också för att zooma in en liten del av bilden. Nu zoomar jag ut igen och eftersom jag har lärt mig kortkommandot så trycker jag på kommando 2 eller kontroll 2 för att zooma ut det där. Zoom är supervanligt så lär er det. Längst ner här på bilden för tillfället har jag någonting som heter tidslinjen. Vi kommer att prata mer om tidslinjen senare, men vi kan väl i alla fall kort nämna det att när man jobbar i Flash så skapar man ju filmer. Hela konceptet bygger på att man skapar filmer och filmer består av filmrutor. Varje fyrkant här är en liten filmruta och beroende på hur många frames per second vi har valt så kommer saker och ting som ligger längre och längre bort på tidslinjen att dyka upp senare i filmen. Vidare så har vi möjligheten att skapa nya lager och lager kommer vi också att prata om lite senare när vi pratar om tidslinjen. En extremt bra grej att använda hittar vi under View-menyn och det heter Guides. Guides är någonting som vi gärna använder i kombination med Ruler. Så om vi tittar runt här, den här ytan som ligger ovanför och till vänster om när jag slår på mina Rulers så ser vi att vi får upp en sån här mätsticka. Som default är det pixlar som den här mäter och här ser vi då att den börjar räkna i det här hörnet, börjar räkna på 0 och går hela vägen bort till 800 så då vet jag att den här är 800 stor. Och på höjden börjar vi räkna på 0 även där och ser att den går ner till 500. Nu försvann zoomnivån lite grann så jag trycker kommando 2 för att zooma om det där. 800 gånger 500 pixlar stor är den här. Den här Rulers-menyn är extremt bra att använda sig av. Den ger mig ett mått på var saker och ting är någonstans. Någonting som är extremt praktiskt också är att jag kan dra ut stödlinjer också. Om jag trycker uppe på Rulers-menyn, håller och drar ner en sån här pryttel så får jag då en liten guideline för var saker och ting finns. Jag kan dra ut hur många jag önskar och så där till exempel och så kan vi dra ut en till där. Jag kan skapa mig såna här rutnät om jag ska placera många objekt och vill att de ska ligga bredvid varandra så där fint så kan jag då lägga ut såna här rulers så får jag då ett rutnät som jag kan själv manipulera och sådär. Om jag vill att den här ska ligga exakt 72 pixlar från kanten så kan jag dubbelklicka på den och skriva in ett värde 72 pixlar exempelvis vilket gör att den flyttar sig och lägger sig exakt på 72 pixlar från kanten. Om jag vill att den här ska vara 130 pixlar uppifrån skriver jag in värdet 130 pixlar och den här hoppar då ner och lägger sig precis där. Jag kan modifiera de här rulers på flera olika sätt. Vi går upp under View, trycker på Guides och Edit Guides.
Under Edit Guide så får jag upp den här. Jag kan välja färg på dem. Låt oss säga att jag vill ha en magenta färg på dem istället. Och sen så kan jag då välja om objekt som jag ritar på scenen ska snappa till mina guider. Låt oss säga att vi vill att de ska snappa. Vi kan där även också välja hur den ska snappa. Normal tycker jag verkar vara bra där. Så jag trycker på en okej-ruta. Rita mig en ny rektangel. Vi kan väl köra en gulaktig. Jag har nu ritat ett objekt där. Jag tar det här objektet för nu vill jag flytta det. Och vi ser att när jag kommer i närheten av mina guides så snappar den fast där. Objektet som jag ritade snappade fast uppe i det vänstra hörnet på figuren också. Ni ser att det är en svart cirkel uppe i vänstra hörnet där. Detta beror sig på att det är den här registreringspunkten, det vill säga utgångspunkten för just den här figuren. Så på det sättet så kan jag då skapa mig ruler, så vill jag inte ha dem längre så trycker jag på dem och drar upp dem och släpper dem. Och på det sättet kan mina rulers försvinna. Ett annat sätt jag kan använda mig av för att ta bort mina rulers är att gå upp på View, Guides och Clear Guides. På det sättet så försvinner de allihopa. En annan sak jag ville visa här är borta på Properties-menyn. Här står det någonting som heter SVF History. Här ser vi nu storleken på min SWIF. Om jag tar och drar in lite mer objekt, låt oss säga att vi tar och ritar någonting här. Vi kan väl ta och rita en sån där, bara för att den är så vacker. Och sen ska jag väl ta och dra in en sån där också. Så drar vi upp några saker här på scenen, vilket gör att vi får ett virvar av grejer. Om vi nu går tillbaka och tittar på våran Swift History så ser vi att den var 636 byte stor, växte eller minskade till 634 byte, ökade igen till 637. Och om vi nu tar och kör en kommando enter eller control enter för att exportera ut den här filen, så har vi fått ett resultat där. Och vi ser nu att bilden, eller förlåt, Swiffen som vi producerar ut blev 120,9 kilobyte stor. När vi gör flashfilmer så är det ju alltid intressant naturligtvis att hålla filstorleken nere, att ha så liten filstorlek som möjligt. Ju mindre filstorleken är, desto bättre har vi optimerat sakerna i vår flashfilm och desto snabbare går det att ladda ner flashfilmen för klienten. Så att hålla nere filstorleken, det är någonting som vi verkligen behöver jobba på. Då är det bra att ha den här Swift Historyn här borta, så kan vi då se hur stor filen är utan att behöva öppna en filutforskare och så vidare för att kunna se hur många byte stor den här filen är. Så det där var några av sakerna som är väldigt praktiska att känna till. Så det som ni ska göra nu är att plugga alla kortkommandon. Vi börjar med att plugga in kortkommandona för att zooma, därför att de används hela tiden. Vi zoomar in en liten bit i bilden här. Och för att komma tillbaka till ursprungsläget så trycker vi Ctrl 2 eller 3 beroende på vad man är ute efter. Så, det var där jag ville att vi skulle gå igenom just nu.